Hallå allesammans, jag har precis tagit en liten paus här och också att ha spelat i en kvarts tid medan jag varit borta och jag murade in mig här med två stenblock så att jag är back on the track. Hur går det för dig, Noxet? Jag ska försöka mina, men när min pick tar slut så jag var tvungen att hämta nya och så fixar jag Sugar Cane-farmen igen och så har jag gjort lite mysiga grejer. Mm. Hur gick det för dig då? Jag var AFK. Oh, holy shit! Holy shit! Holy shit! Här är guld. Wow. Fan, det är lava. Jag måste magna mig runt lavan. Vi kan inte gå över den. Vi får gå runt den. What? Ja, men det är fast en låt, du vet. Vad för låt? Nej, det är bara en världskänd klassiker, men det är lugnt. Alltså, så är det något du hittar på för typ 2-3 minuter? Nej, det var det inte nog så, men bra försök. Hittade du dirt här? Oj då. Dirt? Är det något du känner till? Nej. Dirt. Derp. Däremot. Derp? Mm, derp. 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 Kommer du bara, durbli durbli. Härligt, det kan inte stämma. Alltså jag har inte hittat Diamonds på jättelänge. Det är något fel. Du får delita världen. Gör om det. Ja, men vi har ju hittat diamanter. Nyttjan är med all till exempel. Just, jag skulle mina mig uppåt och kolla om det fanns en villager. Vågar. Mm. Ja, det. Nu gör jag. Oh, en grotta. Fan. Fan, en grotta. Då gör jag det lite senare. Fortsätt, mina. Fortsätt, mina. Ja, det fanns ingenting. Fan, jag hatar när man hittar grottor när man inte vill hitta grottor. Alltså, man blir så... Man blir frustrerad. Man måste ignorera dem och gå vidare. Jag har lite svårt för att... Sen bara, move on. Men, ja. Vi får försöka. Vilken level är det nu då? 32 snart. Jag är 32 efter typ ett block. Ja, nu blir jag 32. Så, 32. Kanske jag ska fixa böcker då. Nej men då, ja. Men vi har inget annat att lägga läder på. Du vill inte fixa det eller? Jo. Kan du springa till mig och hämta alla sugarcanesar? Ja. Härligt. Jag ska mina mig upp här. Det är bara att följa min lilla väg jag gjort det. Vilken väg? Jag gjorde en väg. Jävla. Men vi har inte mycket leder. Jo, vi har nog ganska... Jo, vi har jättemycket leder. Ja. Har vi. I någon av kästerna... Let's find out. Mina lite åt sidan, för det är bara så hardcore. Sin i din gång, eller? Ja. Har du gjort så man kan springa nu, eller? Ja, nu kan man springa. Det är bra. Ja, det är så här lite häftigt. Ja, det är väl det på någon. Ja, men det är så lite häftigt. Nivå. Vad fan är det här? En grotta. Igen. Yeah. Vad jäklar. Nej, jag kan ju bygga mig igenom det. Något som tänker till. Är du på väg? Ja. Japp. Japp. Så, perfekt. Säkert och bra. Nej, det var inte så säkert. Fräsig kärra. Fräsig. Ja. Det är långt eller minat. Nej, inte alls. Vart är du? Ja. I'm walking through. Vart är du? Ja, det är inte så jävla bra. Ser jag någonting där borta dock? Mm? Ja. Vad ser du? Jag ser kobbel.
Ja, men... Nu går du upp här. Nu är vi på Ja, men då är det jättenära. nivå 13. Vad gör du på 13? Nej, jag tänkte leta efter village. Nu är du på 14. Ja, jag är på 49, eller 50. Där är du. Nej, jag måste upp innan Dreams kommer. Skynda, skynda. Nej, du är jättenära, du skyndar dig nu. Jag är jättenära. Försvinn! Försvinn! Ah, du Försvinn! dödar mig. Du sprang på 60 Sugar Kings. Ajaj! Fett värt. Du bad ju mig göra det, jag trodde du hade mer. Du sa inte hur mycket Ja. du hade. Nu har du lurat mig. Nej, jag ber om ursäkt. Men vad fan, jag kom till en skog. Vi gjorde det, ja. Nej, går det inte snabbt härifrån tillbaka till iset? Jag tänker att det är jobbigt att springa ner i minen. Jo, huset ligger väl ditåt, tror Det ska ligga... jag. Jag vet inte. Jag ska utforska nu. Men var sökte du? Jag är ute i öknen. Nej, jag är bakom. Här är Sagokins. Här verkar Här inte vara som, så. vad är detta? Är det någon jävla vattenkälla eller något minitempel? Ah, Vattenkälla. jäklar. Det var en liten brunn. Det betyder att det finns något här nere. Kan det finnas typ chesten gömda? Vet faktiskt inte. Se om jag kan blocka av vattnet. Ja, det gjorde det fan. Och jävlar, man kan inte mina så. Lilla... Nej, jag tror inte. Verkar jävligt skämt om det var så. Är det något där nere? Nja. Nej, pixeln. Var det en pick till? Ja. Nej, det var inget än. Solen är precis på väg upp. Är det? Fan time. Vänta, jag sa lite kol för jag har inte så mycket fackla. Jag sticks på mig nu. Ja. Vilken nivå finns kolet alltså på? Va? Wow! Jävlar, ett stup. Wow! Vad Ett stup. stup. Ja, det kommer stup där som bara... Tjena också! Ska jag hoppa ner? Ja, om du vill hjälpa mig att hitta kol. Såhär så. Gimme som kol. Ja, de grejerna. What the fuck? What the fuck? Det är en, va? Eller? What the fuck? Akta. Let's find out, let's find out. Ta det jävligt lugnt. Det är Eller? fucking monster han är. Vänta. What? Akta, det kan hända att jag... Det kan Vänta. vara creepers gömda. Ta det jävligt lugnt. Ja, men vänta, vänta, vänta. Ta det jävligt lugnt. Ta det jävligt lugnt. Vänta, jag... Oh, du, bokhylle! What the fuck? Och en Chester med en bok. Fett värt. Ursäkta att jag svär, men... Han bara, The jag behöver hell? kola. Och sen bara, Nej du, trappan funkar inte. Okej, vi måste vara riktigt försiktigt här nu. Ja, Så vi inte dör på grund av detta nu här. men vart är du? Vi ska ju ta bokhyllan. Jag är vid bokstället. Jag ska ta bort de här spindelnäten som är rätt mycket i vägen här vid Ja, jag gången. minar upp för det finns ju alltid kistor uppe här framme. Om du tar det och försöker belysa natten så det inte kommer creepers och stör när vi minar eller hugger där. För det är gångar precis överallt. Här är något stup ner. Det täpper vi igen. Här var det ravin, det vill vi inte gå in i. Ja, jag tar det. Vänta, jag stänger av. Jag gör så inga mobs kan komma in där. Så. Vi vill inte gå in där. Jag blockar. Om du ser att det är cobblestone, ta inte bort det. Det betyder att det är avblockat av en anledning. Så där vill man inte gå, där det är cobblestone. Åh. Alltså. Nej, du. Skeleton. Kom in när du minar. Fan. Ta det jävligt lugnt. Ja, jag är jävligt lugn, tror jag. Ja. Du tar det What the riktigt lugnt. fuck?
Är det bara jag som är lite såhär? Ta det riktigt lugnt. Kol blev tydligen mycket mer värt. Din kanske borde mina efter kol fler gånger. Ja, det här med att mina kol och hitta mineshafts, eller vad heter det? Det så funkar inte stegarna, det är ju helt sinnessjukt. Ja, jag fattar. Oh, en creeper! Du får ta det riktigt lugnt. Du, nej, kom. Ta det riktigt lugnt. Han tillbaka. Ta det riktigt, riktigt lugnt. Kolla runt omkring, belys mycket. Här var det 3 guld, lite iron och bread. Jag lägger in lite skräp i den. Släng aldrig ut spider eye och sånt, för det behöver jag, det vet du om. Okej, nu tar vi det lugnt, det belyser överallt. Ta det riktigt lugnt. Är det bättre att vi springer tillsammans eller? Jo, men vad du, jag ska bara belysa lite här området bredvid, för sådana här är ju stora som helst. Var är du någonstans? Jag är i biblioteket och hugger. Stack du från biblioteket? Ja. Varför det? Ja, där var en dörr. Det är ju livsfarligt. Ja, men nu är jag i biblioteket. Jag tänkte vara lite bättre. Så du yxa? Ja, det är alltid med mig. Högg du med händerna? Ja. Wow. Men ska jag utforska den lokala arenan så tar du yxan eller? Vänta, så. Nu jäklar. Hur mycket ska vi ha? Jag vet inte hur mycket som behövs, men det tar lite grann att ta biblioteket där. Ja, jag länsar så mycket jag orkar. Vi kommer nog inte behöva så mycket mer än det biblioteket. Det finns säkert fler ju, men vi behöver inte. Åh, fy fan nice. Tänk om det ser ut där. Ja, sprängdes det, ja. Där kommer fler creepers där inne. Så vi blockar av där så länge, så. Ja, gör det. Jag har gjort det, så nu kommer där jättemycket. Sen behöver vi bara blocka av till portalen, så att säga. Vi ska gå en väg dit, för det enda vi kommer att behöva, det är farligt i onödan att utforska detta stället. Men hur mycket behöver man? Där var det lite, inga diamanter i de här. Men ligger inte den här ravinen rätt högt upp? Jo, vad är det på? 41. Ja, så är det när man vill hitta kol, vet du. Det roliga var att du kom ju för att hämta Sugar Kings och sen bara följer efter och sen... Så där inne är det grovt mycket monster. Ja, men du, jag kommer till henne. Vart är du? Där ser det är jag ju livsfarligt egentligen liksom... Nästan bäst att man bara hittar liksom den, så vi kan ju ta mål. Så liksom, är den här kistan? Har du tagit den kistan där borta? Ja, vi vill liksom inte dö i onödan bara för att utforska extra. Nej, precis. Kom ner här istället. Jag belyser som fan. Akta, akta, akta! Jag fixar. Okej, jag tar en rygg här, jag tar en rygg. Jag fixar. Så är det lugnt. Ta nu försiktigt, häng med nu. Ja, det är creeper till, det är en creeper till. Du håller, det är två creepers. En vid dig, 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 en vid dig! Nu vill du ta det riktigt lugnt. Bara hoppar ner, fan. Ja, du får ta det lugnt. Det var så jävla dumt. Alltså. Vad var det där? Jag kollar, jag gick försiktigt och kollade mig omkring. Det verkar bara vara återvändsgränd här, eller? Nej. Ja, det här ser för jävligt ut. Fan, är det för jävla end? Ska vi försöka be oss upp igen? Kan vi mina oss vidare här på något sätt? Typ här. Är det någonting här uppe? Ja, det var det. Oh, jävlar, kolla. Vad var det där då? Akta nu, det kan vara creepers där uppe. Det är till bibliotek. Du kan ju kolla först. Det är det vi minar. Kom ut på nu så är vi back on track. Vi vet ju var vi är någonstans nu. Alltså. Vet du? Där är de monsterna var. Ja, men vad fan. Igen. Det var la in hit. Ja, kom. Du ser mitt namn va? Nej. Andra. Jag ser ditt. Jag la ett stenblock här för det rummet där creepen kom ifrån. Kan du belysa runt omkring så vi försöker ta bort de här monsterna? Jag täcker det. Nej, hur mycket monster som helst. Och du, man kan ta bakhåll det också. Vad sa du? Man kan ta bakhåll. Jag kan ta bakhåll också. Vänta, jag har 4 iron. Kan du släppa ett working bench? Ska bara sno lite trä från biblioteket.
Hur mycket monster ska det vara? Och där är en chest. Ja, då har jag slängt i grejer där. Kan täppa igen någon som hade trillat med och... och så vidare. Working bench on the move. Så. Jag slog upp ett vidare nu. Blocka av där så länge. Jag måste ha ett nytt svärd. Har du mycket plats i inventoriet? Gå inte upp där. Sticks har jag inte. Jag behöver en stick. Det har jag. Har du vapen? Ja, nej. Jag tror jag har ett. Ja, det är ett svärd extra tror jag. Ja, ett. Så att vi kan dra den här. Ta lugnt nu, ta riktigt lugnt. Det kan vara creepers på honom. Okej, vänta. Vi måste belysa honom nu. Ta det lugnt. Ja, där är den dörren jag tänkte. Ja, ta det. Vi tar han nere först. Här kan vara creepers. Jag belyser. De här iron-dörrarna skulle man ha haft dem. Nej, det är för mycket plats i mitt tag. Vi får ta dem någon annan gång. Men du, här är någonting. Bakom trappan var det... Var? Ingenting. Ta nästa. Ja, det var där kom vi från. Här. Det ska vara hitåt. Ta det jävligt lite. Creeper. Var? Där. Akta. Ja, två slag. Gå inte in där än. Belys där. Locka för, ja. Vi behöver inte ha grottor inblandat i detta. Vi drar här, eller? Kom därifrån. Vi behöver inte gå ner. Vi kollar uppe. Här får vi blocka av. Hör du det? Eller vänta, var detta? Där uppe skulle vi blockat av. Okej, det är även grottor och blockar. Eller vilken var singeldun här? Ja. Ja, men det belyser åt detta hållet. Men då drar vi hit då. Nej. Ja, du, ja, man kan... hoppa upp. Nej, vi har gått fel. Får vi dra tillbaka sen. Nackdelen med en, alltså. Jo. Sist jag hittade denna, då hittade jag ju bara en på talen. Jag hittade inga bibliotek. Jo, men nu gjorde vi tvärtom, liksom. Ja. Det måste vara någon gång som leder till jättemånga rum som vi har missat. Liksom en liten gång någonstans. Så. Ja, här har vi inte gått så mycket. Nej, precis. Här har vi... Där har vi till bibliotek. Ta det riktigt lugnt nu. Vi kan komma monster där nerifrån och runt om hela mig så bara springa. Den här kan vi stänga väl? Och du! Och du! Psst. Här har vi mitten delen. Brukar inte det vara någonting? Har jag för mig. Men här har vi vatt, eller? Nej, här har vi inte. Du springer långt åt skogarna. Vart är den? Kolla ner här. Ta död nu inte bara. Här är den! Här är den. Hittar du? Ja. Ta inte ta bara sönder spawnen. Nej, ta sönder spawnen. Vad fan ska vi med den till? Jag vet inte. Hej, vad fan det ligger. Gå inte ner i lava nu. Jag kör. Ja, där, två stycken. Men vi måste inte bli en väg härifrån till huset. Vilka koordinater är vi på? Vänta. Plus 303. Vi måste ha en väg hit, för detta är liksom highlight med hela... Det var ju detta som var poängen att hitta denna vi hittat nu. Så kolla. Så. Du har koordinaterna exakt på höjd och allting. Alla tre koordinater. Kan ta höjden också, 33. Det måste ju ha så vi vet vad vi ska mina ju. Varför minar du inte bara utifrån här då? Vänta, var är det någonstans? Ja, men du kan mina därifrån hem om du vill det nya. Men jag tänkte att vi ska vänta, utforska det som är kvar kanske. Och sen be oss upp och så börjar vi mecka bibliotek. Vi har en chanta. Ja, men vi drar tillbaks. Gör vi. Så bara att ha kobblande så vi kan bygga en väg. Men det var jättemånga liksom sådana centrala liksom där vi bara gick en gång rakt fram hela tiden och passerat upp flera stycken. Är det verkligen värt att försöka då?
Nej, men vi ska bege oss tillbaka. Då kan vi ta några smågångar på vägen bara. Vi behöver inte utforska 100% hela. Vi kan hoppa många grejer. Men bara Det vi tar det krävs här. försiktigt. Så vi vet att det är dit. Men gick vart kom vi ifrån? Den här trapp, eller? Här var det mörkt, vänta. Jag har inga facklor. Vi kan gå här i vilket fall. Nej, det kunde vi inte. Men ner dit vill vi inte. Åh jäklar vad nära. Men ner hit då? Så. Så. Jag tror vi kom därifrån eller? Nej. Jo, men kom han då. Där kan vi nästan blocka av. Här är det mineshaft? chest. Gold apple, sword, bread. Lägger in lite fler stenar. Och lite plats till annat. Ta försiktigt. Nej. Den skulle jag ta någonstans. Ja, jag hörde någon skjuta. Jag tror det är bäst att vi skiter den alltså. Vänta. Här kan vi sneaky peeka så det ser ut. Du kommer här. Var är du? Det kan ju inte komma något från det hållet. Vänta, många facklor har du? Jag har en del. Nej, det verkar vara en grotta. Vi skiter i det. Ja, jag tror vi ska försöka bli oss hemma en chantag. Jo, det är säkrast. Vi måste bara hitta hem. Ja, och jäklar. Rädda ditt... Vänta. Så blocka av längs vägen. Är det ner hit? Nej, dit ner skulle vi aldrig. Så det kan vi jag kommer inte... Ah, nu vet jag vart vi kommer ifrån. Kom hit. In hit. Ja, så. Ja, här är de, ja. Här sprang vi bara, vi missar jättemånga rum. Så. Det var in. Vart var det sen då? Vänta, rakt fram, min mus har lagt av. Alltså. Så. Så. Det var... Vänta, här inne har vi nog inte varit. Vart fan var det? Det var här. Just det, det var denna här, ja. Det som jag bara liksom tryckte på, kan man stänga den, sa jag. Då kom vi här uppifrån. Här, ja. Och det var ett nytt bibliotek, helt nytt. Har vi chest? Ska vi inte ta och kolla där, vet du? Ja, kolla chesten. Annars är det nog här tillbaka, tror jag. Här. Ja, precis. Här tillbaka, här. Här uppe. Ja, jag håller på att blocka av dem som... Jag belyser hela den som är tillbaka. Oj. Men vi ska inte gå in när vi tar den andra först. Det är liksom tillbaka, den där heliga rummet. Här är nya biblioteket. Ja, jag kollar chest. Vi kollar bara chest. Allt. Ta om det är någonting. Ja, men ta sådana. Men vi har ju redan böcker. Kan aldrig få för lite av böcker. Kolla, belys allting, kolla alla chest när det kommer grejer. Nej. Ja, just det, du har min yxa, ja. Mm, nej, det var inget lite. Har du mycket plats? Nej. Nej, ge mig yxan, för jag kan ta lite. Den här, den kan vi byta ut, den behöver inte komma. Stackar du sticks? Kan det ligga där om vi kan ta upp? Nej, men jag hade kol. Så kan jag... Vad hade du glömt att ta? Men fuck det. Nej, jag fortsätter och kollar om jag kan bocka av några. Käk, vart har jag? Så.